Hallå, hallå! Nu sitter jag här med ett jättesött litet soffbord. Det första jag ska göra är att grunda det här bordet. Underredet kommer få vara i Autenticos silver. Och toppskivan har jag valt ska få bli graphite. Det är en väldigt mörk grå färg och silver är en väldigt, väldigt ljus grå färg. Därefter på det här så tänker jag att jag ska göra ett mönster på toppskivan och sen så kommer jag få fram lite krackeleringar och sånt på underredet. I alla fall, skaka färgen. Så. Och sen är det bara att det är det som är så himla fint med de här färgerna. Det är bara att dra på. Och jag tänker att jag ska göra lite krackeleringseffekt här nu på underredet, bara på utvalda ställen. Och då har jag valt det här krackelör. Det är alltså de här lackerna som spricker, inte färgerna som crackle glaze gör. Det är ett base coat och sen är det ett top coat. Så jag börjar då såklart med base coaten. Och då vill jag som sagt bara ha det på vissa ställen. Så jag tar på lite grann på de ställen som jag känner att jag vill ha. Jag tar lite mer tid här i hörnerna nu. Och så drar jag ut det liksom. Så att det blir lite tunnare här över resten. Som med alla sådana här medium, ju mer man har på desto mer effekt blir det. Den här krackelören torkar den basecoaten, så passar jag på att fortsätta med toppskivan. Här på tänker jag nämligen göra ett centrerat harlequin-mönster. Jag har ingen schablon så jag får mäta och ha mig lite grann. Klickar ni här uppe i hörnet så kan ni se en mer ingående film eller video där jag förklarar och visar hur man gör det. I alla fall så jag mäter och har mig och så kör jag på och gör det mönstret. Thank you.
ett som heter antracit, autenticus bägge två. Och klarvax som jag ska ha och sudda med som vanligt. Handskar är på, så har jag en trasa till varje färg. Vaxet lägger sig liksom i sprickorna här hela vägen. Så det här kommer bli toppen. Där. Nu ska jag bara lacka den här toppskivan och sen är detta bordet färdigt. Och till lack så använder jag ju då Autenticus Matte Varnish.